Hej och välkommen, Mattias Edlin heter jag. Ni kommer ju att få den här Microsoft Windows-telefonen, Lumia 640. Jag har precis satt igång den på lilla knappen där. Först måste man sätta i SIM-kortet naturligtvis, och då får man vända och bända och dona och ta ur batteri och sätta i det. Det är faktiskt väldigt enkelt. Får ni inte till det så får ni komma upp på IT så hjälper vi till såklart. Sådär, då har vi kommit in. Välj ditt språk, svenska. Står det något annat så väljer vi svenska helt enkelt. Fortsätt, vill du ändra språk? Nej, det vill jag inte. Inte just nu i alla fall. Fortsätt. Ja, ta okej då. Och så säger han hej då. Så får vi logga in igen. Så att jag tar en liten paus här. Där, och då håller han på och startar om igen här då. Ska vi se, då kommer han nog snart att hoppa igång. Alldeles strax, ha lite tålamod. Det ni ser här är ju faktiskt den lilla kameran jag använder. Vi kallar det för nyckelpiga. Det får ni gärna testa allihopa om ni vill. Sådär, välkommen tillbaka. Jag tar och fortsätt. Acceptera användningsvillkor. Ja, vi kommer liksom inte undan om vi vill fortsätta. TDC säger han, men vi fortsätter, vi tar nästa. Det trådlösa nätverket ska vi ju inte använda. Utan vi ska använda 4G, så jag tar och hoppar över. När ni kommer hem så kommer ni se ert lilla nätverk som ni har hemma. Kommer ni se det? Då får ni logga in med det. Han kommer att säga till. Anslut till trådlösa nätverk automatiskt. Så det är det som kommer att ske när ni kommer hem sen till ert eget trådlösa nätverk. Så jag tar och fortsätter här. Hur vill du att din Windows Phone ska konfigureras? Rekommenderat, anpassa. Vi tar rekommenderat. Ja. Vilket är din hemland? Det är väl Sverige. Så att vi går vidare här. Där har vi Sverige. Fortsätt. Nu. Håll ditt liv i synk. Visst är det fantastiskt. Vi ska skapa ett Microsoft-konto och jag misstänker att ni inte har ett sedan tidigare, så att vi tar skapa ett. Och nu är det ju lite listigt om man använder sitt eget konto som vi har på jobbet, alltså typ mailkontot faktiskt. Sådär. Fel penna. Förnamn. Då har jag ett sånt här testkonto som heter Ture. Han heter Larsson efternamn. Så. Användarnamnet. Ja, jag tror faktiskt jag kan använda en befintlig e-postadress här. Vi gör så. Skapa konto, Ture Larsson. Användarnamn. Här skriver jag Ture. Ture.larsson@nvu.se. Lösenordet till det här är, ska vi se så jag gör rätt, 1, 2, 3, 4. Och då tycker den att det där är alldeles för kort och det där går han inte alls med på. Och det är så typiskt Windows. Så att jag tar ett som heter QWERTY. 1, 2, 3, 4. Och så får jag skriva det igen. Och ni får ju skriva in ert eget där. Hitta på ett. Och den är lite kinkig, så att skriver ni bara 1, 2, 3, 4 så kommer den att skrika till. Kontoinformation. Födelsedatum, det här lär vi gå igenom. Och jag bara hittar på något här. Nästa. Landskod Sverige. Och sen här står ert telefonnummer. Men ja, det är ju ert nummer som kommer att stå där. Så det spelar ingen roll vad det står just där. Här. Förbättra mina upplevelser online genom att låta Microsoft Advertising. Och bara Advertising, det tror jag vi hoppar över. Det vill jag inte ha. Vi tar nästa. Där. Så, nu kommer han.
Och så ska han verifiera lite kontoinformation och krångla och kolla av och dona. Den är snart färdig. Vill du säkerhetskopiera? Ja, det vill jag faktiskt. Med ditt Microsoft-konto kan du spara foton på OneDrive, synka SMS, säkerhetskopiera telefonens inställningar och appdata. Och det vill jag göra. Jag tar ja. Några appar håller fortfarande på att installeras. Det är strax färdigt. Och så måste man vänta på fortsätt-knappen där. Och då tar jag en liten paus här. Sådär. Då har han installerat allting som ska installeras och jag trycker fortsätt. Nästan klart. Vi tar fortsätt. Så ska den läsa in. Tack för att du väljer Lumia. Varsågod. Gå med i produktförbättringsprogrammet. Nej, jag vill inte hålla på med sånt. Jag tar nästa. Så där. Då har vi faktiskt kommit in. Och kan väl förhoppningsvis börja använda våran lilla, har vi fått två sms också. Där har vi där uppe, Windows Phone. Och sen någonting annat som jag inte vet vad det är. Jag hoppar tillbaka. Så. För att komma igång med telefonen så har ni den där filmen som heter Introduktion till Windows Phone tror jag att den heter. Så titta på den, det blir ju film 2 efter den här då så att säga. Okej, tack så mycket. Hej då.